Jag förstår inte, Amanda. Jo, men jag har ingen förklaring på varför man vill döpa sitt barn. Det är bra att hon fick avslag, jag håller med. Nej, du går på ditt barn. Man bajsar på barnet. Ja. Tyckte de att barnet var så grisigt? Nej. Jo, men det var inte gulligt. Aj. Hej, Vilhelm Lindberg här. Emma och Amanda. Välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra en uppföljare av konstiga namn. Men nu denna gången ska det vara konstiga namn som faktiskt har fått avslag. Precis, som inte finns men som folk har velat döpa sina barn till. Och det är en spännande lista. Jag har inte sett denna listan. Men just det, Emma har plockat fram denna listan. Så det ska bli spännande. Okej, är du redo, Amanda? Jag är redo, Namn nummer ett som har fått avslag är... Jag väntar. Okej, trollet. Nej men gud vad gulligt, visst är det? Oh my god! Det är jättegulligt. Det här är faktiskt en av de namnen som jag är lite ledsen över att de föräldrarna inte har fått dämpa sitt barn till. Även om... Man kanske inte vill heta trollet ändå. Trollunge. Ja, men... Nej, avbryt! Tänk om jag hade hetat trollet. Ja, fast du är inte så gullig. Jo, då hade jag varit gullig. Om du hade hetat trollet. Om jag hade hetat trollet så hade jag ju plötsligt blivit gullig. Ett annat namn som man inte får döpa sitt barn till, som några föräldrar har velat döpa sitt barn till, är prinsessan. Här har man hybris. Här har man hybris. Oj, vad bra hybris. Oj, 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 vilken hybris. Men alltså det är också ett sånt sätt, alltså man kallar ju sitt barn å lilla prinsessan typ, eller. Men varför gör man det? Varför kallar man sitt barn för prinsessa? Ja, jag vet, det är konstigt för att man tänker mitt barn är speciellt. Alltså den enda som hade kunnat få tillåtelse till det här tänker jag är Victoria. Men nu ska vi kröna den nya drottningen. Vi kröner dig prinsessan. Nu ska det bli en drottning. Prinsessa. Så, drottning prinsessa. Ja. Nej, jag blir jättefel. Kronprinsessan, prinsessan. Ja, nej. Nej, nej. Man hade ju trott att det var tryckfel hela tiden. Ja, det hade man. Nej, de här föräldrarna har hybris och känner att mitt barn är alldeles för speciellt för deras egna bästa. Ja. Tänk om, tänk rätt. Men några andra föräldrar har tänkt, åh, kan vi inte få döpa vårt barn till Mysko? Nej, men nej! Oh my god! Och här börjar jag tycka synd om barnet. Att föräldrarna vill döpa sitt barn till Mysko. Nej! Det är ju bara elakt! Alltså man egentligen bara ser det till ett namn, Mysko. Nej, fast det är inte fint att jag tänker på Mysli. Tänk om man vill döpa sitt barn till Mysli. Undrar man får det. Men alltså, alla de här namnen är ju roliga att ha i andra namn. Nej, Amanda Mysko Amanda Mysko Lindberg. Jag är born to vara med i en liksom thriller. Det är ganska coolt artistnamn om du hade hetat Amanda Mysko. Nej, då är jag ju med i ett barnprogram. Då är jag ju, åh, nu ska vi få prata med Amanda Mysko. Håll varandra i handen nu. För nu kan det bli lite läskigt. Och så kommer jag in som Amanda Mysko. Vad ska jag göra? Jag vet inte vad jag ska göra. Och så är det en voiceover som säger, åh, nu backar Amanda och var Mysko. Så skulle barnprogrammet gå till. Vad tog du vägen, Emma? Det här blev ju Mysko. Så skulle alla barnprogram. Och så skulle sluta så. Amanda Mysko till din tjänst. Ja. Ja. Aha. Mysko. Jag kommer på studs. Tja då. Är du klar? Jag tycker det räcker nu. Nu tar vi nästa. Ja, hade jag suttit på SVT så hade jag köpt in det här programmet. Amanda Mysko. Nej, ja, 100%. Okej, men nu Amanda. Nu är det nästa. Det är Superfast Jellyfish. Ursäkta? Superfast Jellyfish. Superfast Jellyfish. Superfast Jellyfish. Det har fått avslag. Men det här måste vara skoj. Det här kan inte vara seriöst. Alltså, det kan ju vara så att man så här... För det finns ju datum när man har fött ut en bebis så finns det ju en deadline.
döper du inte barnet innan den här tiden så kommer de döpa, ge ett barn till ditt barn, namn till ditt barn. De ska ge ett namn till ditt barn. Ja. Och detta kanske var att de här fick panik och bara, vi kommer inte på någonting. Så de bara skickade in en lapp med någonting som de tänkte, det här kommer få avslag. Och då har vi lite extra tid på oss men, att tänka. Men det roligaste av allt i så fall, om det nu är så här, är ju om de inte hade fått avslag. Ja! Och bara, ja, vad heter det? Ja, egentligen skulle han ju heta Bert, men nu blev det Superfast Jellyfish och så är det med det. Det blev så bara. Men tänk om jag var en jellyfish i mitt förra liv och så bara ger dem avslag på att jag är en Superfast Jellyfish när jag är en Superfast Jellyfish. Mm. Så kan det ju vara. Jag känner mig kränkt över att jag inte fick heta det. Mm. Det ska du göra. Oj, superkränkt. Nästa namn. Green får man inte döpa sitt namn till barn. Vad får man inte döpa sitt barn till? Men det kan man ju heta i efternamn. Ja. Varför får man inte heta Green? Nu blir jag upprörd. Tänk om någon heter Green i efternamn och också vill heta Green i förnamn. Varför kan inte den personen få heta Green Green? Ska man få heta Pink så ska man få heta Green. Amanda, ett namn som man inte får döpa sina barn till är? Som föräldrar har velat döpa sina barn till. Får jag gissa? Ja. Och jag ska gissa på något riktigt så här fult och konstigt. Emma. Jag blev kränkt på riktigt. Nej, det får man heta. Obviously. Ett namn som man inte får döpa sina barn till och som föräldrar ändå har velat döpa sina barn till. Bajskorv. Jord. Så nästan samma sak som bajskorv. Jord. Jord. Alltså med RD. Ja. Som i O-R-D. Jord. Som i blomjord. Ja. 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 Som blomjord. J-O-R-D. Det är som att du växer ur din egen kropp. Varför vill man heta jord? Yoda, får man heta det? Jag tror inte det. I wish. Vad är det liksom så här, jag känner att vi kommer behöva vattna dig genom livet. Vad är meningen med, vad är liksom vad det blir är det här? Konstigt att hälla växtnäring på barnet. Det är väl det som är poängen. Men man ger ju ett barn näring. Jo men växt ja. Stopp och väx, gödsel. Man bajsar på barnet. Ja. Jo, men jag har ingen förklaring på varför man vill döpa sitt barn till jord, Amanda. Kanske för att det är fint. Nej. Jo, kanske. Men jo. Why? Why? Nästa namn som man inte får döpa sina barn till, men som föräldrarna vill döpa sitt barn till. Det är toxiska föräldrar, alltså. Knorren. Men här är också att man har lite för mycket liksom med sitt barn. Verkligen lite knorr. Jag tänker att så här, de som döper sitt barn till Knorren, det är exakt samma personer som vill döpa sitt barn till prinsessan och trollet. Och tänk så här, om man då hade haft en familj, Amanda, stör inte i min video. Knorren, tyckte de att barnet var så grisigt? Just det, det är knorr på grisen, grisknorr! Eller svingullig. Men gud. Svinrolig. Svinrolig, bebisar är inte roliga, va? Nej. Okej, nästa namn, Amanda. Farmor. Farmor. Varför? Eller varför? Det är jätte... Eller vad? De vill det. Det är ju verkligen som att säga, åh, vi vill döpa dig efter en av våra... någon släkting som betyder mest för mig. Och det är farmor. Det är jättemärkligt. Ta din farmors namn då istället. Ja! Så det blir så här, åh, du har inte lust att passa farmor i veckan. Du kan liksom läsa en saga för henne innan hon ska gå. Varför vill man ha ett barn som heter farmor? Varför vill man det? Seriöst, så undrar jag. Ja, jag undrar om det är några där ute som har, vars föräldrar har försökt döpa en till farmor. Förklara för mig varför. Snälla, gör det. Och när vi ändå pratar om det här så kommer vi till nästa namn som har fått avslag. Och det är pappa. Nej, men... Aj! Det är bra att hon fick avslag, jag håller med. Avslagsgörarna. Avslagsgörarna. Ja, men det är ju, det är inte, det är jättemärkligt. Eller så är det pappa med hybris. Ja, gud. Åh, vi ska döpa barnet efter mig. Jag är pappa. Så det blir pappa junior. Hur ska man sära på dem? Hur ska man liksom, pappa? Ja. Jag imiterade pappa först. Det var jättedumt. Nej, men jag förstår inte varför man... Jag förstår. Nej. Hoppsan säger jag. Så blev det. Det blev knasigt. Och jag förstår... Nej.
Nej, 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 nej. Let's move on. T-Rex. Tycker jag borde få godkänt. Tycker du det? Tycker du att T-Rex borde få godkänt? Mitt namn är T. T-Rex. Ja, men alltså, jag kan se det som ett artistnamn. Ja. Alltså typ DJ T-Rex. T-Rex T. T-J. Kan man heta T i bara förnamn? Ingen. För då kan man heta T och sen i mellannamn Rex. Ja. Och sen i efternamn Dinosaurie. Ja, men alltså på ett sätt så förstår jag inte varför det här namnet fick avslag. Men på ett helt annat sätt så är det så här. Fast varför ville man döpa det till en utdöd dinosaurie? T-Rex. T-Rex. Alltså det är ju coolt. Jag hade jättegärna velat heta T-Rex. T-Rex Green. Till din tjänst. T-Rex Amanda. Vad tycker ni? Tycker ni att T-Rex är ett coolt namn? Eller tycker ni att det var bra att det fick avslag? Alltså jag tycker att det är coolt. Jag tycker också det. Det hade varit coolt att heta T-Rex. Men grejen är att man vill ju inte försvenska T-Rex då. Man vill ju inte heta T-Rex. Nej. Ja, då ska vi se. Här har vi T-Rex i klassen idag. T-Rex. Ja, T-Rex, ja. T-Rex. Då naterar jag det. T-Rex. Nej, jag säger nej. Du säger nej, ja. Fast det är coolt. Det måste jag ge dem. Är outside Rex. Stormtass. Jag tänkte... Det var fint. Och sen så kom tass. Det började bra. Ja, men Storm finns ju. Absolut efternamn. Men inte det förnamn. Nej. Stormtass Lindberg. Nej, men det där låter ju som ett sagonamn. Mm. Stormtass går vilse. Gustav går vilse i skogen. Då ser han någonting. Kan Stormtass? Nej, förlåt. Jag förstår. Nu. Kan det vara så att han ser Stormtass? Vad gör du? Jag kittlar. Vad gör? Ett namn som föräldrar har velat döpa sitt barn till men som de inte har fått döpa sitt barn till är Kråka. Hade du velat heta Kråka? Kråkan Nej, jag hade ju såklart inte velat heta Kråkan. Jag hade ju mycket hellre velat heta Tjorven då i så fall. Tjorven och Kråkan. Ja, men det hade varit coolt på tvillingen. Det var jättegulligt. Nej, men nu det hade varit gulligt på ett tvillingpar. Om vi hade hetat Tjorven. Kråkan och Tjorven. Okej, ihop i Tjorven så var det faktiskt lite gulligt. Men Kråka, nej. Eller Trollet, nej. Och Kråkan. Nej. Kråkan, nej. Och Trollet. Nej. Amanda, nej. Nej, jag ger upp. Jag vill inte det här, nej. Tjorven och Kråkan. Nej, men sluta! Jag vill inte heta det. Nej, men jag vill heta. Du kan ta Tjorven. Jag kan heta Tjorven. Problemet med det i så fall är att det inte funkar separat. Nej, det är det jag menar. Tjorven funkar, men Kråkan funkar inte separat. Nej, man vill inte heta Kråkan. Jag förstår inte, Amanda. Ja, jag förstår. Nu tar jag nästa. Skrot. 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 Men vad är det gulligt? Det var jättegulligt. Nej, Kråkan och Skrot. Nej, men det är en barnbok, det är en... Skrot och Trollet. Nej. Jo, men det var väldigt gulligt. Det är bara elakt. Skrot. Nej. För skrot är saker som man inte vill ha att göra med. Man döper inte sitt... Fråga vad min bebis heter. Man döper inte sitt barn. Fråga vad min bebis heter. Vad heter din bebis? Skrot. Okej, då tar vi Skrot. Och så kastar vi Skrotet där Skrotet ska ligga. I ett förråd som vi inte bryr oss om. För ja. Skrot är saker man inte vill ha. Jag har kvar Skrot. Nej, jag har Skrot. Skrot är kvar. Nej, Skrot är kvar. Man vill inte heta Skrot. Nej, det är bara man vill döpa ett barn till Skrot. Varför vill man döpa ett barn? Det är som att döpa sitt barn till skit. Eller bajs. Ja. Eller skräp. Men står de namnen med på listan? Nej. För uppenbarligen har de blivit godkända. Nej, eller så har föräldrar inte velat döpa dem till det. Av uppenbarliga skäl. Så varför vill man döpa sitt barn till Skrot? Men jag anledningen till att jag gillar Skrot är för att det liknar Skruttan. Nej, men... Skrutt hade jag kunnat döpa mitt barn till. Nej, men... Lilla Skrutt. Amanda, du får inte lov att ha några barn, känner jag. Det kom vi fram till i förra videon också. Mina barn kommer ha roliga mellannamn. Det kommer så ske. Du tycker att det här namnet också är ett rimligt namn för ett barn, eller? Tomhet. Nej, men nu blev jag tom inom mig. Nej, men du kan ju inte döpa ditt barn till Tomhet. Tomhet. Mm. Nej. Nej, det där var jätteelakt. Ja, det var det. Det där var elakt på en helt ny nivå. En helt ny nivå. Det var inte ens så här tramselakt, utan Nej. Det var bara så här
Tomhet. Du betyder ingenting. Jag förstår inte att du tycker att tomhet är så fruktansvärt, men att skrot är gulligt och helt okej. Men skrot är som skruttan. Nej, jo. Det är skrot som skräp, Amanda. Det beror på hur man tolkar det. Vill du höra ett namn som faktiskt är lite gulligt? Rackartuss. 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 Nej, men det är lite konstigt. Och du, det lilla rackartuss. Men... tuss. Ja, inte tuss. Tusse kan man heta. Inte tuss. Tuss. Nej, men... Nej! Men Amanda, varför tycker du att alla de här namnen är helt rimliga? Jag har aldrig sagt att de är rimliga. Jag bara säger att jag skulle vilja döpa mina barn till de här namnen. Vill döpa dina barn till orimliga namn? Det är roligt! Nej. Att heta någonting som inte alla förväntar sig att man ska heta. Jo, men det finns jättemånga andra namn då. Det gör det faktiskt. Men jag tycker det är värre då att döpa ens barn till Amanda. För att då är det så här, det här kommer bli en tråkig människa. Jag har inget hopp om personen. Ja. Men... då är det väl mycket bättre att så här skrot. Nej. Tuss. Nej. Bajskorv. Nu kommer det sista namnet här som har fått avslag. Veranda. Verandor till för att gå på. Nej, du gå på ditt barn. Man ska inte gå på en veranda, man ska sitta på en veranda. Nej, man går på en veranda. Man sitter på en veranda. Okej, så du vill ha ett barn som man ska sitta på. Man ska inte sitta på barn. Jag har aldrig sagt att jag ska döpa mitt barn till veranda. Det Men hur ska man motivera det? Jaha, varför blev det veranda då? Jo, men jag tyckte att det påminner lite om en veranda. Det är många som sitter på henne och sådär. Så att det... Vår pappa, när han var populärig, då byggde han ju en veranda. Ja, han ville egentligen. Han hade lika gärna kunnat passa en veranda. Troligtvis är ju föräldrarna snickare. Ja. Det finns inget annat alternativ. Undrar vad de andra barnen heter då. Veranda, trappa, hammar och spik, dörr. Balkong. Balle. Nej. Vet du vad? Nu avbryter vi den här videon för jag tycker att du är helt orimlig. Avbryter vi den? Nu avbryter vi den. Jag är inte orimlig. Det är jag som har skickat in de här namnen. Glöm inte gilla, dela, prenumerera på Tvillingarna Lindbergs YouTube-kanal. Om ni tyckte att Amandas dans var halvdan så lämna en tumme upp. Hej då!